Vi har kommit fram till den 16 december. Det är inte många dagar kvar till jul nu innan jultomten knackar på. Men släpp bara in honom om han är vaccinerad. Så att vi slipper den här jäkla coronaskiten någon gång. Så här i juletid så ska man ju också ta det lite lugnt ibland. Så därför blir det en lucka i hemmets lugna vrå. Ge mig inte ut på stan någonting idag. Men hade jag haft lite mer tid så hade jag begett mig till Göteborg för dagens lucka. Men nu får vi ta oss dit in spirit. För det finns ett bryggeri som har levererat de bästa ölen. De bästa svenska ölen i år. Och jag pratar om OO i Göteborg. Och jag har alltid hållit OO högt. De är superstabila. De är bra på de humliga grejerna. Jag älskar deras 50-50 och 100-serie. Jag tycker de är väldigt bra på de klassiska stilarna. Och i år så gjorde de dessutom två stycken riktigt, riktigt bra barley wines som är ja, två som man verkligen minns från det här året. Och jag pratar om 100.1 och 100.2 som är två stycken riktigt tunga barley wines som är, den ena är lagrad på bourbonfat och den andra var lagrad på calvadosfat. Så ja, springer ni på dem, prova dem verkligen, för de var i mitt tycke fantastiska. Så jag hade jättegärna åkt upp till OO för den här ölkalendern, men det får bli ett annat tillfälle som jag rycker tag i Olle eller Olof eller båda och snackar lite med dem. Men apropå barley wines från OO så får ju rota fram någonting i skåpet här hemma som jag ska dricka i luckan. Jag har tyvärr inte de här jag pratar om, 100.1 och 100.2. Men väl den här som släpptes relativt nyligen. ABW, American Barley Wine, står det för. Och så har jag dessutom letat fram i gömmorna deras Longboil Barley Wine från 2019. Så jag börjar bli törstig så här på kvällen. Och jag börjar med den lättaste av dem som är på 10% enbart. Den andra är på 11%. Så häller vi upp lite ABV. Ja, vi har ABV upphällt i glaset här nu. Mycket torkad frukt i doften. Russin, lite aprikos. Det är verkligen lovande det här. Skål. Ja, den gör den gör skäl för sitt namn, verkligen. Det är en väldigt klassisk amerikansk barley wine smak på detta. Den har en fyllig kropp. Den är rätt humlig också. Men vi har de här torkade frukterna som också tittar fram i smaken, precis som i doften. Och att den är rejäl, det känns verkligen också. Påminner lite om vissa av de här riktigt tunga trippel-iporna som trots att det är en barley wine, så som de amerikanska bryggerierna brukade göra dem för. Rejäl, som sagt. Rejäl, verkligen. Har kanske en anings
aningsbusiness, men jag tycker inte det är någonting som stör mig i alla fall. Vissa kanske skulle vara lite känsligare för det, men jättegod. Jäklar att jag inte har någon mögelost hemma. Hade varit gott i det här faktiskt. Men nu då ska vi se hur den skiljer sig mot den andra barley winen här. Long boil. Så det är dags att öppna upp det här paketet. Långkoket i glaset. Jag har inte riktigt lika mycket av torkade frukttoner i doften, så som med ABV. Men oj. Här har vi mycket djupare smak än ABV:n faktiskt. Men så är det ju longboilen också. Den är alltid god att dricka. Just 2019 har jag inte druckit. Men jag har druckit några tidigare årgångar. Och den har den här fylliga, djupa, torkad frukt, russin, plommon, lite karamell också. Det här är en öl som är värdig en stilla julestund faktiskt. Den här är en riktig sipper, sitta framför en mysig brasa i någon stuga. Då skulle man absolut ha den här och sitta och njuta av. Så gott, Olle, Olof. Nästa gång ska jag banne mig köpa lite fler flaskor och peta undan så att man har. Det är dumt bara att jag har en. Den här hade jag velat ha. Spara till fler tillfällen. Nej, men två oerhört stabila barley wines. ABV:n här, som sagt. Lite humligare, drar lite mer åt trippel IPA-hållet. Medans den andra då, longboilen, har en mycket djupare smak. Och ja, jag ser fram emot att OO dessutom snart ska öppna upp sin bar i Göteborg. På Bangatan 22 tror jag att den ska ligga. Det är Masthugget, det är ganska nära Masthuggskyrkan. Så jag ser fram emot att besöka den när den väl har slagit upp portarna. Den underbara ölstaden Göteborg får ännu ett trevligt vattenhål. Och ja, eftersom jag inte kunde ta mig till Göteborg den här ölkalendersvängen, så fick det här vara ett riktigt fullgott substitut. Så hoppas jag på lite fler besök där framöver istället. Så vi rundar av lucka 16 och jag säger skål och god jul.